vi får se hur illa det var med lufttrycken i däcken också. Det här var inte jätteilla, men det var ganska långt under vad den skulle vara. Vi ser där borta. Skitsamma, jag orkar inte zooma in, men så var den klar, var den klar. Jag misstänker däremot att det här däcket ligger riktigt mycket mer pyrt till. För vad jag upplever så ser det ut som att den är väldigt ihoptryckt. Så vi får se här vad det blir. Vad är den på från början? Åh, den låg på 2. 0,7 bar under. Så att vi fyller på. Det hade kunnat gå illa. Ja, tjena förresten. Tack för att ni kom och kollade på vloggen. Hoppas ni har det bra. Glad man blir alltså. Det är... Oj. Sådär. Då har man på sig säkerhetsbältet. Det är bilen ren och fin. Man blir på bra humör. Och den här lilla kameran här drog jag sönder. För att den vill glappa och höll på att dumma sig med. Fokuserad och kameraskit. Så nu får vi se om det fungerar bättre. Första advent är idag. Hoppas ni har det bra. Jag har inte käkat någon lussebullen, men det lär vi ändra på. Vi ska käka damma en helt stor kalkon. Men antagligen så kommer jag bara äta stuffing, för det är det som är godare. Hoppas att alla har det bra. Oh shit, nu drar jag mycket medicin. I alla fall, ha det bra. Nu är nytvättad alltså. Ja, det blir ju lagom suddigt på skärmen. I alla fall, vinterdäcken på. De är inte alls lika snygga som de andra. Men, det är väl som det är. Nu ska jag in och damma mat. Alltså på riktigt, det är lite hemskt liksom. Den här stimmets skola har brunnit ner liksom. Luktar var inte som att det är någon som har tänt en tändsticksask. Ja, alltså det luktar fan. De har bara haft en tändsticksask, dragit på den här. Dragit på den här brändgrejen. Hon springer till skolan för det. Jag tror inte ens de är klara. Jag tror fortfarande att det brinner. Alltså, där uppe brinner. Vi ska åka hit och kolla på det här sen. Alltså, så här. När det brinner ner. Men alltså, verkligen, det luktar som att... Nej, men seriöst. Alltså, det luktar som att... Alltså, det är som att någon har tagit en tomteblås. Nej, men alltså, tändsticksask. På riktigt en tändsticksask. Tänd på den, sen bara blåst ut den. Ja, typ alltså. Det luktar exakt så. Alltså, på riktigt. Ja, aj, men... Kör om den killen nu. Alltså, han var långsam i kubben. Nu ska han få smaka på riktigt. Ja, nu hej då Volvo. Hej då! Ja, vad ska jag säga? Vi ska hämta en tv. Din tv. Min tv! Vi stack från skolan. Inte, alltså mellan raster, så vi har lite bråttom. Vi har mindre än typ så här 30 minuter på oss. Ja, vi har ju fått tag på tvn här då, men... Ja, den ligger lite undanjämnd här så att ingen ska... Oh shit, vad händer med kameran? Sådär. Shit, vilket fokus. Kameran fick såhär snappad alltså. Först var det helt blurrigt, man såg typ bara vitt och såg inte vad det var som var på kameran. Så klickade jag på zoom-knappen, eller liksom fokus-knappen, så bara tjup. Det var liksom som riktigt sån här, och du har spelat PS2 så vet du vad jag menar. För det är så här, på PS2 så snurrar det runt samma såhär bollar som så bara zoom. Sen blev fokus helt plötsligt. Vi kanske inte vet vad det är, men det finns säkert någon som vet vad jag snackar om. Men då har vi lagt den där, den är gömd och den är lite sådär. Så att, men vi funderar på om vi ska ta med den in i skolan och fråga om precis, i lärarrummet. För att, alltså, jag kan inte ha den här i bilen. Ja. Nej, alltså lite så här precis, så att den inte kan stå i, ligga i bilen på en parkering. Det är ju som gjort för att den ska bli stulen. Knackar liksom. Ut och alltså, av med en tv liksom. Ja. Ja, lucky. Så alltså, shit, vad är det för väder alltså? Ja, alltså hade det varit kallare hade det ju snöat. Alltså, snöstormen. Helt ärligt, det ser ju bättre ut på kameran. Ja, men jag hade inte haft dem där på om jag... Aj. Ah, ja. Wow. Ah, ja. Nu. Alltså, vi har bara kommit tillbaka med en tv. Alltså, vi går in på lektionen med den där och bara säger ingenting till Uffe. Ja, sure. Bara totalt knäpptyst. Han kommer bara. Han kommer säkert vilja att vi sätter igång den på tv. Eller på tv. På lektionen, ja. Oh. En tugg. Nej. Kul. Ja, för dig. Ja. Tillbaks till original. Ja, det blir grönt nu. Ja, det här är original alltså. Nu kör jag. Hej! Jag har i alla fall Icon med bäst ljud i stan i alla fall. Fy vad kallt det är i bilen alltså. På mig väldigt. Och just det, idag när jag var på affär så gick jag in där för jag väntade på farsan för vi skulle ta en timmodningsfatt och hjälpa fixa till lite där. Shit, vad dåligt. Men det var inne i taket upp. Ja, så var inne på affären. Och sen så stod jag bara där och chillade för det regnade ut och så jag ville inte stå ut. Så jag gick in där och stod bara där. Så gick jag ut. Och då hör jag någon gubbe bara, hej, var du i väskan? Jag bara, ja. Nej, jag bara, ingenting. Så måste jag lägga på mig farsan och lämna för jag hade i telefon. Så bara, han bara, vad håller du på med? Jag bara, ingenting liksom. Så jag bara, jag kan visa dig, jag har ingenting i väskan. Så visade det honom. Så jag bara, okej, förlåt, så var det ingen mer med det. Så... I don't know, man. Egentligen behöver vi inte visa dem ett skit, men jag tänkte bara att det kommer gå fortare för mig att bara visa och sen gå därifrån liksom. Men. Oh shit. Nej. Oh. Nej. Och så.
Måste få mer video. Krambit. Så här. Och kniv, har pistolen ut och sen. Tjing. Tjing. Fixa allt alltså, men nu ska TV:n upp. Jag ska försöka övertala pappa. Jag ska försöka få upp den. Måste ju se här. Så hoppas det är en sån här grej som man pilar av från skärmen. En sån här riktig. Ja, det här är stativet tror jag. Ja. Oh. Nej. Spelar ingen roll storleken. Tiden så gör det. Där är min kontroll. Smakar den bra? Ja, det är inte mycket. Zero, så det är inga Jag hjälper dig med istället för att filma just nu. Mm, det är klart godkänt. Det finns penis där i strömmen. Mm, men det var inte. Det gjorde ingenting. Vi hjälper. Så. Nice. Nu blev det helt plötsligt Outlast 2 liksom. Spel på G. Ja. Men alltså seriöst, alltså, jag känner typ så. När strömmen och sånt går. Alltså, jag blir lite low-key rädd alltså. Men alltså, åh! Oh. Okej, okay. Nu är inget Outlast 2 längre. Ligger. GGVP, Connex. Ciao. Ciao, Bell. Ciao, Bell. Är det spelade värsta tunesen? Jag är säker på att få mig strikad alltså. Hörs de här? Tusen. Det är banger. Wow. Men nu har jag till och med extra plast. Plasten är kvar på den. Ja. Oj, kolla alla appar redan inställda. Men nu måste man logga in. Aj, min knä. Aj, min knä. Åh, där har vi inte. Internet. Vi har ingen kolla på mina streams. Nej. Det är inte det man kan kolla på mina streams på. Ja. Ooh, kommer du göra det eller? Kanske. Ligger och bara, döda dem! Jag ringer dig och bara, Leo för helvete! Ja. Och du bara, det var 30 sekunder sedan. Jag skriver i chatten. Utropstecken play i chatten. Vet du vad det är? Men jag kör ju Marble som stream. Leon Chris på Twitch, by the way. Nej men, och då skriver man utropstecken play i chatten. Då är det en så här kulor som tävlar mot varandra. Och man kan inte styra någonting, det är bara slumpen. Och de tävlar mot varandra, kan man vinna. Och smutsa fast TV:n i bordet för att man inte ska kunna snurra den på skolan. Och skruva ihop den, alltså kolla. Jag har inte kunnat sno TV:n alltså. Men han inte jag tänker du dricka det? Det måste vara samma mått som den här. Som jag tog det. Jag ska bara visa ni kan göra om den sen. Precis. Och sen klickar ni E för strun. Och väljer ni den här. Och så drar ni upp den. Nej, det stinker. Nej, det funkar inte. Det är ljus på bilen alltså. Chica, chica. Åh, GG. Aj. Vad kallt det blev. Åh, gör du? Akta lacken. Det är ju skitmycket ljus. Nej, men nej, men nu. Nu får du ta och lugna ner dig, va? Hur fick du upp det igen? Nu har jag min wrap här. Kan man se vad det som står, eller? Mm. Det var så här. Jag måste försöka få till så att man kan se. Det här. Men det här är något du inte känner. Nej, det är min sugar daddy. Ja. Min rap funkar inte. Skriv att det är Hampus. Nej, du skrev inte att det var Hampus. Vänta, man kan inte se vad du skrev. Jag tror jag ska prata med Birgitta och se om jag kan ta bort. Åh, oh, yes! Oh. Kom! Va? Vad så runt som en julkula? Ja. Finns det bra med plats här bak eller grabbar? Jag ser fan inte bak. Den hänger i granen. Det är som en visning. Vad gör ni? Jag såg, tack så mycket. Jaha, jag fattar inte vad som händer. Jag ser inget. Jaha, ni duckar så att Emma kunde kolla ut. Så jag kunde se hur nära vi var den mini-kumpern. Kum! De borde bli typ vit och så borde... Nej, de borde vara vit och så borde de vara lite så här halvgenomskinlig. Oj. Var det inte rätt kumret? Alltså mitt är blått. Ja. Ja. Men, va? Gim, så, vad säger du? Alltså Gim. Nej, no. Oh, please money. Nej, du är jävla Albin också. Ja, Albin, han skickar mig. Han blev hämtad av sin morsa, imagine. Åh, 18 år gammal, blev hämtad av morsan. Pinsamt. Jag är medveten om att bussen var där. Va, buss? Vilken? Ja, bussen körde ut samtidigt som jag svängde. Oh, shit. Ja. Ja. Va? Vadå fan? Va? Ja,
drop money, please drop me, drop me. Guy med kalasch. Oj. Skulle du kolla om det var te i min C-kopp? Ja, han tyckte... Det drack jag för morse. Alltså den är full av typ smink. Ja, det är läppstiftet och min näsa. Jag fattar, ja. Om man tittar i mitten så är det min näsa. Det tycker jag alltid har varit så konstigt med smink. Alltså, så typ såhär, Loki äckligt med smink och det bara kletar av sig. Ursäkta. Hon går snabbare. Alltså hon höll på att fan gå ut med barnen. Hon står ju bara och spelar Candy Crush istället för... Alltså, åh. Men det är ju fan väl. Det vet jag att jag gör också. Nej, det är inte väldigt. Det är Mugi Bahidi. Nej, det är så om inte. Om Mugi Bahidi, då var det väl. Då var det väl okej antar jag. Men, ja, nej, ja. Det blir godis på gymmet idag, hoppas jag verkligen. Om det inte är den där killen som jobbar, för då blir det inget av alls. Han sitter bara degar i rummet bredvid. Nej, jag får fan aldrig där just. Nej, han måste sitta på sparken. Jag hoppas det. Sparken mot honom. Alltså, jag degar inte ens nu. Det är benet där. Jag kommer skita på mig. Vadå då? Jag kommer köra skott och så bara puff! Och jag smäller. Va? Ja, det är benet då. Aj, då. Du kommer skita på dig. Ja, jag kommer skita på mig. Ja, jag lovar. Det kommer ske. Även i kör. Oj. Det är inte så bra. Han ska inte parkera. Skog, det här var viktigt. Det här var skog. Riktigt viktigt.